I den här uppgiften så ska jag bestämma A. I en tidigare uppgift så har jag bestämt att funktionen ser ut på det här sättet. f av x är lika med 4 gånger 2 upphöjt till X minus X. Sådär. Och då kan jag se här också det att det här. Det här handlar om en central differenskvot. Så det jag ska göra här. Det är att jag ska ta och titta på det här talet 2,001 och talet 1,999 och leta var det är mitten. Var det mitt emellan de här två värdena? Jo, det är ju 2. Om jag tar bort 0,001 här. Lägger jag till 0,001 här så kommer jag till 2,0. Så vårat A-svar det här A1, det är lika med 2.